välkomna till Schlagerresan. Idag är vi tillbaka och idag ska vi ta oss till Linköping. Deltävlingen helt enkelt. Det ska ta 9 timmar live. Förhoppningsvis inte 11,5 timme som du gjorde till Malmö förra veckan. Och Tobbe, vi skulle ju inte sitta i bilen nu. Ja, men varför gör vi inte det? Här? Kan du berätta, vad är det som har gått fel? Ja, det är inte jag som har tankat Schlagerbilen fel. Men någon onämnd har råkat tanka följebilen fel. Det skulle ha varit diesel även i den. Så som jag så duktigt tankade rätt i guldbilen förra veckan. Så... Men jag tycker att vi tar in, eftersom vi som sagt, vi är lite sena. För er nytillkomna tittare så är vi lite sena. Vi skulle sitta i bilen egentligen nu. Men vår följebil blev ju tankad med bensin istället för diesel, så att vi fick lite problem. Så det är därför vi står här och inleder. Men vi ska ta in en gäst som skulle ha suttit med oss i bilen nu, som får komma hit först, och det är Lars-Åke Willemsson. Hej! Ja. Hej! Jag var beredd att se någon månad. Ja, jag har också det. Ska vi, hej! Ska vi ta och titta på det här inslaget när faktiskt din karriär började, kan vi säga. TV-karriären åtminstone. Mm. TV, då var det länge sedan. Som Baby Doll Carlson. Ja. Det var en härlig påkostad dekor, nästan som Mello. Nu ska ni få veta lite om Baby Doll Carlson. Hon är mycket berömd och intelligent. Det tappar jag paljettapplikation. Och hatar spindlar. Ja, det var inget mer med det. Till i du, mina herrar och damer. Jag ska också presentera programmet. Vi ska ju prata slag. Ja, gud vad härligt. Jo, i lördags då satt vi och tittade ett helt gäng. Vi hade bokat upp några flera lördagar framöver. Och det har vi avbokat nu för vi tyckte det var så jävla dåligt. Ja, men berätta. Oj. Vad är det du känner där saken? Nej, det är programledarna först och främst. Ingen bra manus. Vi tittade på varann och tyckte det var så pinsamt. Det var någon människa som kom in med någon gem som vi bara... Då var det så här att då ville de att vi skulle byta kanal. Okej, om Nor hon vill vara... bohem privat. Men nu ska hon fan stå och representera en jättestor show. Då ska man faktiskt sätta på henne något annat än någon självvald jävla veckad spetsklänning såg ut som hon var bred som en kossa över ärsare. Jag är designer. Jag skulle kunna ha gjort henne jättesnygg. Och han då kommer in i kalsonger i början och klär på sig liksom. Jag förstår inte grejen. Och sen manuset. Tillbaks med Edvard eller Kalle Norlén eller Hans Marklund och skriver ett roligt, vettigt manus. Till och med jag skulle skriva roligare manus. När man står på bruna kängor och en vit spetsklänning liksom och leder Melodifestivalen, då tycker jag det är katastrof. Och det är utseendet framförallt du ja, reagerar på där. Ja, men det också. Men liksom när man liksom... Ja, det är mycket det. Men sen är det vitsarna. Alltså, även hennes hållning kan de inte ha lärt. Lärt henne liksom att stå liksom lite mer. Alltså, nej, det var... Usch, jag tycker synd. Jag skulle vilja ha kurs för henne eller något. Men man tänker för Nors del, jag menar, det här är ju... Så som hon såg ut i lördags, det är ju så som hon är. Ja, men det är det jag tycker menar. Du att hon... Ja, men ska hon ändra sin ja, liksom, personlighet? Ja, det ska man. Hon ska inte få vara... När jag går på en premiär och det står en dresscode smoking, då ska jag ha smoking. När det är liksom fritt, då har jag fritt. Alltså, det är så ska det vara. Man ska anpassa sig till. Hon ska vara gala. Tror inte att det är så att man har tagit in Nora Anders i år för att vara annorlunda, för att bryta av mot det glamorösa som var förra året med Gina och Danny. Nej, men i år ska vi satsa på humor. Vi ska göra något helt annat. Satsa på humor? Vad var humor då? För att vi har precis pratat om Nor El Refai, ja. som gör för lite. Hon är för naturlig, för bohem. Och sen har vi liksom... Helena Paparizou som gör för mycket. Ja. Hur ska vi... Lagom är bäst. Det är väldigt svenskt, Lars-Åke. Ja, det är det. Ja, jag är nog väldigt svensk. Och då, apropå just det... Jag det här... menar absolut inte att Nor ska gå och göra någonting. Men en rakhyvel under armarna, det är väl inte ett sånt stort ingrepp. Jag tyckte att det var jätteskönt att hon... Just för att hår och närmarna har varit tabu för sig så länge, så tycker jag att det var så härligt när hon bara... Det växer här. Pratar hon om, för det missar vi. Ja, vi, pratade med, nej, hon, vi pratade med henne efteråt. Jaha, om det. Men så nämnde hon någonting om nej, det själv? Hon gjorde bara så här. Jaha, en gång nej, för i det såg inte vi. Och då såg man snabbt. Eller vi som så jag hade inte sett det där. Jag såg det i tidningen dagen efter. Ja. Så det hade inte jag reagerat för alls. Det var någon gång jag hade kritiserat en teater med... Och Vicky von der Lanken varit lite ledsen. Vicky skrev och så. Men Lasse, det var ju inte bara... För jag tyckte det var lite på La Cachefolle, som jag tycker är så fantastiskt med Loa Falkman. Det här är
det har ingen med slag att göra, men då spela på Oscarsteatern. Och Loa, hela uppsättningen var så fantastisk, men jag tyckte han skulle vara värd bättre kläder. Mm. Det var inte så transigt gale. Han var ganska enkel för att vara den här Sassa. Mm. Och det vart hon ledsen för, att men det är ju inte klart. Och så, men det vart inte tyvärr bättre heller på Loa. Mm. Men jag vet, Larsa. Jag kommer ihåg att första året som du var, eller ett av åren som du var konferensier, så tyckte SVT och Live Nation och produktionen att du var för öppenhjärtig när pressen frågade vad du tyckte och tänkte om saker. Ja. Så de belade dig faktiskt med munkavle det året. De sa till dig att du får inte komma med några åsikter för att du hade betalt för dem. Eller hur? Ja, det stämmer. Just. Så då fick jag, och då fanns det inte Facebook heller på den tiden. Eller man hade inte det då, tror jag. Och så jag fick inte tycka så mycket då. Censur. Ja, censur. Ja. Jag fick kanske prata mer om dig som strippa. Jaså, du tyckte det? Nej. Eller mer snoppar, eller kön. Ja. Har vi pratat nog om mer? Tänk att jag jobbar på ett horhus också i Genève som hette Pussycat Saloon. Nej. Jo. När gjorde du det här? Vi var där 3 omgångar i Genève. Pussycat Saloon. Det var helt otroligt vad pengar det fanns att tjäna där. Men vad gjorde du på horhuset? Då var det en massa stripper som visade upp sig innan oss. Och så var de tvungna att ha en attractions för att polisen skulle tillåta att det skulle vara en showverksamhet då. Och då jobbade vi där, och då var det många av torskarna i början när vi kom, satt i 4-5 i publiken som tittade, ville se strippen och tyckte vi var bara en tråkig dragshow då från Sverige som skulle springa runt. Men sen var det några av de där torskarna som började tycka att vi var lite läckra sådär, så de började fråga om vi kunde, nej. Då kallade jag för Mamma Larsa där nere, och då vad heter det, ville de köpa mig ibland. Alltså Martin. Gud. Du kommer in liksom i... Du skulle slippa betala, Martin. Du skulle inte behöva köpa. Jag har missat vad jag skrev. Hej, tja. Hej, välkommen. Jag för Larsa. Alltså, nu berättar han att han har jobbat på ett horhus i Genève. Vad vill du ha? Ska jag få jag gå ut nu? Nej, du ska vara kvar. Ska jag försöka flytta upp mig till Helena? Funkar det, tror ni? Nej, men ni får plats alla 3. Får vi plats här till allt igen? Nej, vi fyllde ut efter de var lite för sen. Att de är diesel och bensin i bilar. Det är så konstigt här, Martin, förstår. Det gäller att hänga med. Men nu var vi i Genève. Du sålde aldrig sex alltså? Nej, jag gjorde inte det. Men jag var ute med en kar där och åt och fick en fantastiskt fin diamantring. Nej, men lägg av! Alltså, Martin, hur ska du slå det här? Nej, men jag vet. Vi har ju här. Vad har vi gjort då? Det är det vi pratar om. Jag tänkte, du får berätta. Jag törs inte. Nej. Är du med i Excel-klubben? Här är slaget för mig. Jag ber om ursäkt för Helenas grova, plumpa fråga, men jag vill såklart ha svar på den. Vad var frågan? Om jag är med i Excel-klubben? Nej, det är jag inte. Jag är med normal. Ja, okej, normalklubben. Lagom är bäst. Mm. Det var det vi kom fram till. Nej, att lagom är trevligt. Det behöver du veta. Ja. Men lagom. Men det ofta brukar vara så här att de är så små som man vill skrika, eller är de så stora som man måste skrika? Ja. Nu måste vi gå vidare och prata med Melodifestivalen. Slagresan. Nu är det ju slagresan på riktigt. Vi sitter i vår bil. Visst, vi är 3 timmar sena. Vi har stått i Aftonbladets studio i 3 timmar och haft ett underbart snack med Lars-Åke Wilhelmsson och Martin Stenmark. Vi saknar Martin. Han är ju så fin. Han har mysigt om vi har honom här i bilen. Han vill sitta och kramas mycket, Martin. You better wait up and face the heartache you felt. You better stay strong when Fantastiskt.
You better stay strong when hearts go. Alltså det är bra den där texten. Ja, men alltså man ska vara stark. Usch, jag är så olyckligt kär, så jag är det. För jag kommer aldrig att få ett. För det är en straight man. Ja, den är ju svår. Såklart. Men jag har blivit helt hooked. Men vad, berätta, hur träffas ni? Det är så sjukt, jag vet ju om det. Jag trodde jag hade gått bort ett tag, men sen har det svallat upp. Det är skitsvårt att släppa. Liksom, men har du sagt det här till? Ja, usch, ja, det har nästan blivit att han vet inte heller hur han ska bete sig. Vi tycker om att hänga och sådär, men det blir så jobbigt då när han vet jag vill mer liksom. Och du känner att du... Ja, ibland går det jättebra. Vi bara, men ibland sen så när man skiljs och så känner fan, jag vill liksom så mycket mer. Men hur länge har ni känt varandra? Ja, ganska länge. Och så har det bara vuxit fram? Ja, det har vuxit. Och så går det jättebra. Och så liksom har vi skitkul och så. Men det är lite sådär fram och tillbaks. Vad jobbigt. Och det spelar ingen roll att han är straight eller inte. Det har ju att göra med att man är olycklig. Och han är precis som om vi jämför med Martin Stenmark. Du vet, det är en sån här jättesympatisk, kramig kille som är supernär. Och han behandlar ju mig som sina andra kompisar. Ja. Så han gör ju ingen skillnad på mig och någon annan. Men sen så är ju det att de vet ju hur, liksom, ja. Sen är jag då, skulle jag kunna göra mycket, mycket mer. Men vad man inte vill ska hända på scenen är ju till exempel såna här grejer. Ja. En av Argentinas största sångerskor, Laura Miller. Det här hände henne när hon gick upp på scenen. Vi ska se här om vi får igång det. Mitt under framträdandet så... Tutten såg man inte där. Den börjar mer. Oj! Ja, hela bröstet. Berätta vad ni ser, för jag ser ingen. Jo. Hela bröstet åker fram. Hon har en sån tight topp på sig. Och ingen BH under. Oj, nu är jag fram. Nu är jag framme. Hela med bröstvårta, allting. Oj, jag såg knappt. Oj, nu åker axelband. Hon bryr sig inte. Och hon kör ju andra sidan bara på. Det är ju ganska... Där vänder hon sig. Ja, nu känner hon att det blir lite för mycket. Där bryter hon också. Gud vad jobbigt. Vad gör man som artist i en sån där situation? Nu ska vi se. Jag måste bara höra vad hon säger. Det var väldigt högt pris att betala nu. Det gick ju så bra. Och här har vi Toni Braxton. Som också tappar kläderna under ett framträdande i New Jersey i USA. Det gör att män kommer upp på scenen och börjar dansa med henne för att hon liksom... hon avslöjar för mycket, precis. Men till slut så får hon i alla fall en kavaj liksom för att täcka upp. På allvar hela outfiten. Herregud. Så himla... Och Toni Braxton är ju en så pass stor artist. Så det här är ju liksom inte hennes effektsökeri. Det här är ett rent misstag. Men till slut får jag i alla fall en kavaj. Och det här var ju ett under ett live-framträdande. Där har vi en gentleman. Ja. En man som är gentleman och hjälper henne. Så där skulle kararna vara mer och täcka. Har du varit med om något sånt här en gång? Ja, det har jag. Jag har ju sytt ibland kläder som... Jag vet att jag gjorde ett par till Fame på Kina teatern. När jag gjorde kläderna till Fame så var det Kalle Dayal. Det var ju han om dansskolan. Han skulle göra ett klassiskt ballettnummer med vita trikåer. Och det vart lite för mycket paket och bula. Och han skämdes och sådär. Och han ville inte säga. Han var ju ganska ny då, grön. Men jag såg ju själv, det blir en annan nivå. Det skulle vara ballett och stiligt. Och det vart bara... liksom, och då de här vita trikåerna, så att vi skaffade ju en annan susp, och sen så tror jag det slutade att numret var svart istället. Vi tog bort, eller om vi bytte, jag har inte helt minne, men då var det en sån där grej som jag kände som designer, det här, jag kan inte utsätta honom för det här. Det är inte kul, det blir fel. Det skulle vara romantiskt, de skulle vara kvar, vet du, och öva på dansskolan, och de två skulle bli kära i varann, men det vart för fokuserat på hans skrin. Oj, en tittare då, så får vi höra. Vad vill tittaren? Jaha. Vilken... Jimpa vill att vi ska sjunga en Nanne Grönvall-låt. Svartesår fatt behöver ha lite kärp. Oh! Skön.
Släpp inte taget om mig. Är som förhäxad av dig. Och jag vill ha dig. Kom och håll om mig nu. Vill närmare ett slag. Hör du mina andetag? Husar vilt på ett. Det är på många skilda sätt. Om mig. Släpp inte taget om mig. Är som förhäxad av dig. Och jag vill ha dig. Kom och håll om mig nu. Snor jag snäpp. Och jag är inte till här. Vi behöver... Kom och håll om mig. Nu ska vi se, nu kommer den. Sen slår jag ser du rik. Och du är inte ett jävla skick. Jag vill rädda först om du ger mun mot mun metoden nu. Skål om mig. Släpp inte taget om mig. Är så förhäxad av. Jag jobbar ju med Nanne när hon fick reda på det här med cancern. Jag gjorde kläderna till Sweet Charity på Intiman. En musikal som Shirley MacLaine, alltså en riktig sån här med från Hey Big Spender och du vet den här gamla klassiska låtarna. Och hon var så duktig, hon spelade Charity då. Och så mitt under hela den repetition så upptäckte de här, ja, med hennes, som jag hoppas är borta nu helt på. När hon fick ju operera och vi här vid Ljums, eller vad säger vi, vad säger man, ja, här under armhålan och lymfarna. Och så stark som Nanne är, alltså, så jag älskar den kvinnan, tjejen, alltså är, hon är en av mina favoritartister, för hon är så, usch, jag blir nästan gråtfärdig för vad hon kämpar med det där operation och var på scen och körde. Vi fick sy på ärmar, det var lite 60-tal i pjäsen, så det var mycket ärmlösa, men jag sydde på någon ärm då för att dölja och, men du vet, och provningar och för att dölja R alltså? Ja, eller? För att dölja, man såg det lite här vid sidan och hon var ju liksom, ja, men Nanne, jag älskar den tjejen. Hon är... Hur var det liksom, för precis, det är, hon gick igenom det såklart och det var jobbigast för henne, men just att vara med som kollega och ändå behöva jobba. Ja, men man stötte, vi tog ju sån hänsyn och alltså hon ville ju inte besvära, hon är en sån här tjej som har varit med så länge, hon är ingen diva, förstår du, hon stod ändå och väntade på alla fans utanför och skrev autografer till dem och hon tog sig tid till alla, hon lyssnade på hon, och fast hon hade det så liksom kämpigt den tiden så var hon ändå den som var starkast av allihop liksom. Nej, så Nanne är en eloge till den kvinnetjejen alltså. Jag brukar säga så här, livet är inte rättvist. Skulle livet vara rättvist, då skulle Elvis leva och alla Elvis-imitatörer vara död. Nej, men det var ett dåligt skämt. Men det är liksom, det var tungt där ett tag. Men nu är hon ju frisk och det är ju fantastiskt. Oj. En liten bit kommer vi på vägen i alla fall. Ungefär 300 meter från Aftonbladets redaktion har vi kommit. Vi har kommit 300 meter från Aftonbladets redaktion. Och klockan är ett. Men vi kanske ska vänta på Lars-Åke. Ja! Lars-Åke! Kom, fastnade du? Förlåt, vi bara gick. Ja, vi har fast i jävla bälte. Med byxorna. Hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Det här är Meg. Hej! Det här är Ellie. Det här är Jeremy. Nu har ni koll på dem. Välkomna till Schlagerresan, hörni. Ja.
I came to dance with somebody, and we gon' turn it up. They said we missed a couple calls, so we bout to call them up, call them up. We gonna ride, VIP, never seen no lie. It's that we gonna free your mind. Live it up, live it up. VIP, never seen no lie. Don't think you're ready, ready. Yeah, this is the we gonna free your mind. It's getting heavy, heavy. I'm tearing up the place, these speakers blasting this party. It can't handle the bass, hear the bass. TKO when it's in your face, that's for sure when we in your town. Live it up, live it up, VIP, never seen no lie. Don't think you ready, ready. Yeah, this is the week, gonna free your mind. It's getting heavy, heavy. I hear you screaming for more. Got him singing. Oh, nah, nah. Got him singing. Oh, nah, nah. Ready, set, here we go. I hear him screaming for more. Got him singing. Hey. Got him singing. From the wall to the floor. I hear him screaming for more. Got him singing. Oh, nah, nah. Got him singing. Oh, nah, nah. Oh. Jam, alltså. Är det typ det här vi kommer se på lördag? Det går åt det här hållet. Det är samma typ av stil. Inte riktigt. Inte riktigt. Gångrade gånger 10 och ni måste vara bättre klädda på festen. Ah. Hey, är det något problem? Nej, det går jättebra för sagt att filma här. Men just när man bara ställer upp saker som stolar och stativ och såna grejer. Då är mitt i huvudentrén så då stör man flödet. Vi måste bara vänta på. Ni måste tyvärr ha ett filmtillstånd om ni ska spela in stationen via Järnhusen och fastighetsägande. Så här. Ja. Härligt! Ja. Om ni ställer lite vid sidan om och drar av en låt och inte ställer upp med dukar upp massa saker så är det väl helt okej. Nej, det behöver bara en stor. Ja, precis. Men ställer liksom, då lite vid sidan om och inte missar huvudentrén så är det nog inga problem. Ni sökte ett X-Factor för att ni ville bli, alltså för att ni ville köra solo-grejer liksom. Hur kändes det först när ni liksom bara, jaha, vad är det här? Liksom? Hur blev det? Det var ju... Det var en jävligt sjuk känsla, för vi hade ju aldrig träffats förr. Jag och Jeremy hade pratat lite. Ja, vi tvingade. Och jammat lite och bla bla bla. Precis. Undergått och audition. Ja. Och Ellie hade jag faktiskt aldrig sett. Nej. Eller sådär. Nej, för det första jag såg Ellie var... Hon stod och grät. Verkligen grät. Jag tror bådas första gången när Ellie... Ja. Jag tror inte jag sett en tjej gråta så mycket i mitt liv. Oj, vad hände? Vi hade ju åkt ut. Ja. Vi åkte ju ut först. Ja, just det. Ja. Just det, sen tog de tillbaka henne som en grupp. Ja. Just det. Ja. Men så ni hittade henne gråtande. Men vad tänkte ni då? Jag bara, oh, she's broken. Hon är förstörd. Ja. Hennes liv är övertygad. Alltså. Liksom, så ni möttes i att ni försökte trösta Ellie alltså? Eller nej, jag tror att vi möttes genom att juryn försökte trösta oss med att vi var en grupp nu helt plötsligt. Jaha. Och men alltså grejen var, vi träffade, det var ju två rum man skulle gå in i. En rum skulle man gå in om man gick vidare, andra rummet skulle man gå in om man åkte ut. Ja. Och där såg jag de andra, och då såg jag Ellie. Oh, men du kom inte fram i alla fall. Ja, men det var 1000 andra personer som tröstade dig. Oj. Och den liksom jäkligt besvikna alla tre. Ja, och sen bara efter en timme sa de att vi kunde åka hem. Ha? Och så ropade de tillbaks oss. Mm. Så jag kommer för trappan här, då pratade jag med dig. Du var sur för att inte du fick flyga tillbaks till mamma. Ja. Hon var jättesur, alltså hon var pissed. Jag var skitförbannad. Alltså jag menar pissed, då menar jag att hon är...
Hon var jättetrist. Hörrni, jag tänkte att vi ska se på en annan artist som debuterade i en talangsåpa. Och som sen var med i Melodifestivalen. Så får ni se hur mycket hon utvecklades på några år. Stilmässigt. Här har vi Loreen i Eurovision. Kom ihåg när vi hade henne repa. Vi kommer behöva tänka om jag ska köra om att ni ska göra det. Så går jag ut i Eurovision, men vi ska faktiskt göra så att vi plockar fram en bild på henne. Här har hon inte typ lockigt hår. Jo, hon har super. Här har vi Loreen, som hon såg ut när hon var med i Idol. Och så här såg hon ut nu. Det är en ganska stor förvandling, eller hur? Ja, det är håret. Är det image också? Eller vad ja, tror ni? Det tror jag. Det tror jag. Eller är det peruk? Alltså. Nej, men det är ju liksom, det där kan ju inte vara hennes riktiga hår. Mm. Vem har riktigt hår nu för tiden? Det är så, ja, eller hur? Ja, Tobbe och jag. Ja, typ. Men hur mycket hårförlängningar kommer ni ha? Ja, du. En massa. Det blir det. Ja, det ska sticka hår. Men vad härligt. År. Ja, men det är ju det. Ja. Till och med jag ska. Ska du ha hårförlängningar? Ja, fan. Jag har aldrig slutat tro.